UL-kategorin har blivit populär i Sverige inom allmänflyget eller sportflyget. Det är alltså ultralätta flygplan och de är populära tack vare sina låga kostnader, låga bränsleförbrukning och att man får flyga relativt nya flygplan jämfört med normalklassade flygplan. Men finns det några eldrivna UL-flygplan? Det ska vi titta närmare på idag. Jag heter Johan och den här kanalen handlar om elflyg, regionalt elflyg, Evtool och drönare. Idag ska vi titta på elflyg i UL-kategorin, UL som är ultralätt. UL-kategorin har blivit populär på senare år inom allmänflyget, alltså bland piloter som flyger främst för nöjes skull. Framförallt för att kostnaderna är lägre jämfört med så kallade normalklassade flygplan. Normalklassade flygplan är dyrare i drift och utbildningen dyrare mycket på grund av just de höga driftkostnaderna. UL-flygplan ser ofta ut som vanliga flygplan, de är bara lite mindre och lättare. Ett UL-flygplan har ofta en bensinmotor på 80-100 hästkrafter och en liknande bränsleförbrukning per mil som en bensinmil. Ett normalklassat äldre flygplan, till exempel Cessna 172, det kan dra dubbelt så mycket bränsle eller ännu mer. Det finns också rätt många tillverkare av UL-flygplan, ofta från Östeuropa, så chansen är stor att man får flyga ett nyare, fräschare flygplan med modernare instrument än om man flyger normalklassat på flygklubb. Om man inte har några ambitioner att utbilda sig vidare till kommersiell pilot så är därför UL ett attraktivt val för den som vill upp och flyga. UL-kategorin har länge legat på 450 kilo, vilket är max startvikt, inklusive bränsle, eventuellt bagage och de som är ombord. Det är en otroligt låg vikt, så låg att pilot och passagerare i de här oftast tvåsitsiga flygplanen måste hålla sig under en viss vikt och att nästan inget bagage kan tas med. Klassen har därför lämpat sig dåligt för elflyg som måste konka på tunga batterier. Nu har dock regelverket ändrats så att det går att UL-klassa upp till 600 kilo och då blir det plötsligt möjligt med eldrift även inom UL. Pipistrel Velis Electro är ett elflygplan som redan finns i Sverige och flera på gång. Max startvikt med nuvarande certifiering är 600 kilo så det borde vara möjligt att certifiera som ett UL-flygplan. Men idag är dock de som finns certifierade i normalklassen eftersom det är det som krävs för att kunna användas för skolning till flygcertifikat för normalklassade flygplan. Och än så länge så är det bara flygskolor som har ekonomin att skaffa elflyg som är betydligt dyrare än konventionella flygplaninköp. Och de får ihop ekonomin tack vare den omfattande flygtiden som man har på en flygskola som utbildar kommersiella piloter och tillgång till statligt stöd. Det har 57,6 kilowatt toppeffekt och 172 kilo tillsatt vikt, vilket är vikten på personerna ombord och eventuellt bagage. Det har upp till 50 minuter flygtid om man startar och landar på samma flygplats. Den relativt korta flygtiden gör att det lämpar sig bäst för skolning och inte så mycket för utflykter till andra flygplatser till exempel. Pure Flight U15E Phoenix har 600 kilo startvikt och 2,5 timme flygtid, alltså betydligt mer än Pipistrel Velis Electro. Maxeffekten är 60 kW och batterikapaciteten på 33 kWh. Det är UL-klassat i Tyskland och det ska gå att UL-klassa även i Sverige. Det här är mer av en motorseglare än traditionellt motorflyg med ett enormt bra glidtal på 1-30 vilket ger låg energiförbrukning och därmed längre flygtid. Bra glidtal betyder smala och långa vingar, i det här fallet 15 meters vingspann. Och det kan vara svårt att få in i en hangar i en flygklubb. Men det ska gå att byta ändarna på vingarna på en minut så att vingspannet istället blir 10-11 meter. Men då blir det på bekostnad av räckvidd. Det framgår tyvärr inte hur mycket räckvidden kortas med de kortare vingarna. För segelflygklubbar kan det vara bra att känna till att det går bra att bogsera upp segelflygplan med Pure Flight Phoenix. Pure Flight Phoenix har sporrhjul idag, men det ska vara en version med noshjul på gång som blir lättare att landa med.
Priset är i dagsläget knappt 2 miljoner kronor exklusive moms, men det finns risk för att priset går upp på grund av höjda batteripriser. Electra Trainer har också 2,5 timme flygtid, 600 kilo startvikt, är UL-klassad i Tyskland med en lite svagare motor på 50 kW. Electra är ännu mer av en motorseglare än PureFlight Phoenix. Det har bara ett hjul plus ett par små stödhjul. Jag har tyvärr inte kunnat hitta något pris på det. Electra har även väldigt spännande ensitsiga varianter av flygplanet med solceller på som har upp till otroliga 12 timmars flygtid. Svenska UL-planet Blackwing, som en del kallar flygplanens königsägg, har en rejäl prislapp och mäktiga fartprestanda med förbränningsmotor. De utvecklar nu en vinge anpassad för elflyg. Blackwing med förbränningsmotor är inriktat på hög toppfart och har därmed vingar utvecklade för det. För elflyg, som i alla fall än så länge kräver maximal energieffektivitet, behövs en annan form på vingarna. Vi håller tummarna för att utvecklingen av vingen går bra och även att de lyckas få in batterier för en bra räckvidd i de 600 kilorna. Det finns fler fina eldrivna skolflygplan som är på gång men som är för tunga för att kunna UL-klassas. Jag nämner dem i den här videon också. De jag hittat är Bristol Energic, Diamond EDA40, By Aerospace E-Flyer 2 och Flight Design F2E. Bristol Energic väntas bli certifierat i mitten av 2022, vilket är alldeles strax. Det har en timmes flygtid och 850 kilo max startvikt. Diamond EDA40 ska flyga första gången i Q2 2022, så också alldeles i dagarna, och vara certifierat 2023. Det ska få 1,5 timmes flygtid. Som de säger, as battery technology develops. Så det kanske blir i framtiden nu. Det har hela 130 kW toppeffekt på motorn, vilket nog behövs eftersom startvikten är hela 1200 kg. By Aerospace 2 ska få hela 3 timmars flygtid och har 862 kg startvikt. Tillsatsvikten är 204 kg. Priset är ett saftigt $489,000. De har redan fått över 700 ordrar, varav en hel del till OSM Academy i Sverige, men jag har inte hittat när de siktar på att vara EASA-certifierade eller påbörja produktionen. Flight Design F2E har ett rejält batteri på 100 kWh och en flygtid på cirka 2 timmar. Det förväntas bli certifierat för natt- och instrumentflygning också. Vad jag förstått så finns mycket av Flight Designs verksamhet i Ukraina, vilket naturligtvis ställer till det idag. Och framgår heller inte tydligt vilken motor de kommer använda. Jag hittar ingen uppgift om när F2E väntas vara certifierat och tillgängligt på marknaden. Så, om man vill ha ett eldrivet UL-flygplan till sin klubb, vad ska man då välja? Ja, av det jag har hittat och lite efter mina egna preferenser så tycker jag att PureFlight Phoenix verkar vara det mest intressanta alternativet idag. Det har en räckvidd som gör att man kan göra i alla fall kortare utflykter med det och inte bara hålla sig till hemmafältet, hemmaflygplatsen. Vingarna går att korta så att det går att få in det i många hangarer och det ska vara en noshjulsversion på gång som blir mer så att säga vanligt att starta och landa med och lite lättare. Flygegenskaperna hyllas också av Hans Dunder som är en erfaren pilot och en av Sveriges mest pålästa inom elflyg. Tack för att du tittat. Vi ses i nästa avsnitt.